kunde starta ifrån exempelvis Hasslösa som ligger söder om Lidköping och anfalla ett sjömål någonstans öster om Gotland där man då oftast i fyrgrupper, den taktiska enheten, startade i grupp, flög på låg höjd, breddad som man kunde se bakom varann, att inte bli överraskad av jaktflyget. Utöver sjön så var det upptagning på 5-6 km upp. Man gör en halvroll, dyker ner mot målet, siktar, man fäller sina bomber eller skjuter sina raketer och så bryter man ner på låg höjd och så åker man därifrån. Ja, nu är det så här att jag är uppfödd i Mjölby. Törs man inte berätta i vanliga fall, men det är jag faktiskt. Och närheten av Mjölby så ligger F3 Malmen, som den hette på den tiden. Med tre divisioner i J29 flygande tunnan. De flög över Mjölby i princip dagligen under hela min uppväxt. Så jag blev präglad på de där 29-erna, så småningom även på drakarna när de kom igång där. Vilket gjorde att det är ganska naturligt för mig att söka in till flyget. Och trots mina föräldrars, jag var lite speciellt förtjust i det där. Och det förstår jag ju nu varför, om man tittar på hur statistiken såg ut på den tiden. Jag klarade testerna och började på Ljungbyhed ihop med 83 andra, tror jag var. Efter 10 veckor så fick hälften besked om att de inte fick fortsätta. Och vi övriga fick gå 1 eller 2 år på förberedande fältflygarskolan, som var då Herrevadskloster. Efter 2 år där så började flygutbildningen, grundläggande flygutbildningen. Återigen med Saab Safir och sen SK60. Bra flygskola, bra lärare, men en miljö där man inte visste någonting om hur man låg till egentligen. Man hade ingen aning om man var mitt i gänget, om man var dålig eller om man var bra och sådana saker. Men som sagt, det gick vägen. Utav de här 80, 84 eller 86 så blev 23 stycken godkända och fick sin vinge. Den här är det finaste märke man kan ha i svenska försvarsmakten. Efter flygskolan så hamnade jag på F17 Kallinge för att bli attackflygare med A32 Lansen. Utbildningen var först 3 månader typinflygning. För att lära sig starta, landa, flyga instrument, avancerad flygning. Man fick 5 flygningar med lärare, sen fick man flyga själv. Därefter var det 1 års tid man lärde sig skjuta raketer, fälla bomber, skjuta automatkanoner, flyga förband och så småningom flyga mörker. Attackens främsta uppgift var att kunna flyga i alla väder, allvädersattack. På samma sätt som det heter allvädersjakt så småningom. En spännande tid, bra lärare, men en miljö som inte var speciellt förlåtande när det gäller göra misstag. Att flyga mörker i förband, fyrgrupp, över Östersjön på 100 meters höjd i 800-900 meter i timmen. Det är liksom ingenting som man direkt idag förstår hur fan man vågade hålla på med det egentligen. Men att det gjorde man. Efter några år där så åkade jag ut ett motorstopp. Efter start ut över Östersjön, vi var fyrgrupp, då stannade min motor. Och pulsen gick väl upp till en sån där ett par tusen slag. Man hissar, försöker vinna höjd, återstarta, schabblade till det lite grann. Motorn gick inte igång. När det började gå neråt igen, då fällde jag huvuden och sköt ut mig. Och landade i havet. Jag såg min flygmaskin sakta och majestätiskt ramla ner i sjön och gå i miljoner bitar. Jag blev bärgad efter en halvtimme ungefär av helikopter 4, uppvinchad av ytbärgare. Och tillbaka till Kallinge. Där jag fick med en utskällning av en flygplanmästare som ansåg att jag kanske inte skulle ha kastat just den kärran, för det var en av de få kärror som hade radar. Alla flygplan hade inte radar i baksitsen som navigatören normalt skötte. Det var ju mera på skämt. Han var väl glad att jag överlevde i varje fall. Ett typiskt attackföretag. Det såg ungefär likadant ut profilmässigt som
på landsintiden som på vikingtiden. Man låg förmodligen på krigsbas då. F6 hade 2 krigsbaser, eller 4 egentligen, utspridda i Västergötland. Kunde starta ifrån exempelvis Hasslösa som ligger söder om Lidköping och anfalla ett sjömål någonstans öster om Gotland där man då oftast i fyrgrupper, den taktiska enheten, startade i grupp, flög på låg höjd, breddad som man kunde se bakom varann, att inte bli överraskad av jaktflyget. Utöver sjön, då höjden nere på mellan 10 och 15 meters höjd. Och farten i början ligger på 675 km i timmen på Viggen och 600 på Lansen. Accelerationsfasen börjar ungefär 9 mil från målet där man då accelererar upp med efterbrännkammare om det behövs till en fart som på Viggen kunde vara Mach 0,9, det vill säga ungefär 1100 km i timmen. Det går väldigt fort på låg höjd i den farten. Man tittar inte så gärna ner eller ut, man tittar rakt fram. För det är någonting som man inte vill ha i ansiktet så är det fåglar. Fåglar har dödat folk i det flygvapnet under alla år, rakt ifrån trutan exempelvis. Eller motorstopp i motorn. Var det då anfall med raketer eller bomber så var det upptagning på 5-6 km upp. Man gör en halvroll individuellt i förbandet, dyker ner mot målet, siktar max 4 sekunder så inte fiendens luftvärn ska hinna låsa. Man fäller remser och man fäller motmedel. Man fäller sina bomber eller skjuter sina raketer och så bryter man ner på låg höjd så åker man därifrån så fort man kan. Var det robotar, robot 04, en väldigt kraftig sjömålsrobot, då fälldes den på ett betydligt större avstånd, antal mil. Sen gick roboten själv via olika inställningar mot sjömål då. Framförallt ville man ju åt själva invasionsstyrkan, inte skyddet. De ville in och slå mot invasionsstyrkan. Så robotarna var programmerade att hoppa över första månader. Dessutom var vi ofta uppe i Norrland och övade lågflygning. Och där hade vi mål med ett granträsk som vi fällde mycket bomber på. Och på Lansen-tiden så skulle man göra sig av med alla bomber när Lansen gick ut 1977. Vi fick åka iväg och störta, som det heter, ett antal bomber på granträskmålet. Så vi åkte i skytteltrafik mellan Granträsk och Vidselbasen där vi låg baserade. Hängde på nya bomber och väg och fällde. Och när man fäller 500 kilos bomber, det är en rejäl knyck i flygplanet när bomben släpper. Om man sen vänder runt på rygg och tittar på nedslaget, då ser man en jättedetonation och så kommer tryckvågen och slänger den här lansen rätt upp i skyn en bit. Man är som en vante ungefär. Det gick inte alltid bra. En kollega som var rotetvåa till en annan kollega på Junkermålet utanför Luleå skulle fälla, jag tror det var 120 kilos bomber. Ettan kom för nära och kom in i riskzonen och splitter träffade tvåan i roderorganen. Så han fick skjuta ut sig 900 km i timmen. Klarade det faktiskt, han var ensam ombord. Och landade då strax bortom målet i snön. Strax efter kommer nästa rote som ser nedslagen från bomberna. Men ser inte att, och vet inte att han har hoppat. Så när han står där på isen och pustar ut efter att ha räddat livet i ett nästan omänskligt hög fart för balansen. Då kommer det två stycken till och fäller bomben. Men de träffade målet rätt så han klarade sig. Så han hade kunnat bli råkat riktigt illa ute efter det där. F21 är lite för långt bort om man är från Mjölby. Det var bättre att hamna i Karlsborg. Och där fick jag då återinflyga mig på Lansen. Och där råkade jag ut för det tredje allvarliga tillbudet. Starten i rote. Jag var rotechef. Jag hade min divisionschef som rote 2. Strax innan lättning körde jag rakt in i en skock småfåglar som smattrade på rutan och runt om plåten. Lansens motor gillar inte fåglar. Jag avbröt starten och drog av gasen och började bromsa och hamnade så småningom ute i nätet, utrullningsnätet. Nu är det ju så att det är en viss skillnad på att bromsa in en fulltankad och laddad med en 250 kilos minbomb som jag var, än att landa ner och bromsa ett flygplan som nästan inte har bränsle i sig. Så att det gick inte att få stopp helt enkelt. Det som hände var när jag åkte ut i nätet att bromsledningarna gick av och flygplanet började brinna. Jag fick hoppa ur, springa därifrån, brandstyrkan kom. Man lyckades inte släcka magnesiumbranden i fälgarna. Så efter 9 minuter ungefär exploderade bomben. 250 kilos minbomb. Flygplanen försvann i bitar ungefär 50 meter upp i luften. Och tyvärr så skadade en värnpliktig, fick en ögonskada och en
räddningsledare som också fick en del skador. Och det berodde också på att de inte visste om att det var laddat. På den tiden visste inte räddningsstyrkan om att om en flygplan var laddat eller inte. Skillnaden mellan Lansen, som är en trevlig gammal tant som rör sig ganska makligt på himlen, och Viggen var ju enorm. Det var som att sätta sig en rymdraket faktiskt. Ifrån bromsar, släpp, stillastående på banan tills man passerar 10 000 meter, 33 000 fot, kunde det gå 1 minut 20 sekunder, 1 minut 30 sekunder ungefär. Det var något sån här kamp. Då kan man räkna ut att det går ganska fort. Viggenperioden blev en väldigt omtumlande tid. Nya vapen, datorer för första gången, head-up display, siktlinjesindikator och nya typer av vapen och så vidare. Tyvärr så råkade förbandet, våra divisioner, första och andra på FSA, ut för totalt 6 dödshaverier mellan 1978 och 1983. 2 stycken var i mörker, förband som gick hög fart ner utanför Skövde, Ranstad, och 2 stycken var kollision. Och sen var det då flyga in i ett fjäll uppe i Gällivare och flyga ner i Vänern i samband med raketskjutning och undan manöver i samband med robotövning över Östersjön, eller Norra Kvarken egentligen, där ett flygplan gick i backen. Jag för min del var kvar på F6 1988, där min fru bestämde sig för att hon ville inte vara tandsköterska längre, hon skulle bli jurist. Och det skulle hon bli i Lund. Punkt slut. Så det var bara att följa med och begära att få bli flyglärare på Ljungbyhed, vilket jag blev då. Och det var jag bara i 2 år faktiskt. Därefter så hade jag under flera år studerat psykologi och beteendekunskap lite grann på eget intresse, pedagogik, och läst lite grann av detta. Och där kom de så småningom på att man kanske skulle ha en pilot som blir psykolog. Alla andra psykologer, det var ju duktiga urvalpsykologer som pysslade med urval, inte med piloterna som fanns i flygvapnet som behövde stöd och hjälp och utbildning. Så jag fick frågan, tackade jag. Alternativet var att jag skulle flyga som flyglärare i 3 år till, sen skulle jag börja på transporten, flyga Hercules. Och det var inte speciellt förtjust i det, utan jag tackade jag under förutsättning att jag fick fortsätta flyga spetsflyg, det vill säga Viggen och så vidare. Och det fick jag. Utbildningen 5 år på Lund. När jag var klar med det här så hamnade jag på flygmedicin, eller på flygsäkerhetsavdelningen som då hade en flygmedicinsk sektion. Haverier har varit någonting som har drabbat svenska flygvapnet hårt genom åren. Under 40- och 50-talet så låg vi mellan uppåt 45, mellan 25 och 45 omkomna per år. I princip var det nästan ett dödshaveri i veckan. På 40-talet var ju många flygplan både 2- och 3-sitsiga, vilket gjorde att när det blev ett haveri så var det kanske 3 stycken som omkom. Det har varit en del diskussioner och kritik om det här. Varför blev det på det sättet? Ja, för det första måste man ha klart för sig att det går inte att betrakta 1950-talet och 40-talet med 2021 års ögon. Det var en annan kultur, det var en annan hotbild, det var en helt annan syn på saker och ting. Flygplanen var annorlunda. Utbildningen forcerades, man skulle snabbt få fram många piloter som då skulle kunna vara krigsplacerade. Vilket gjorde att man kanske bara hade några timmar på en ganska avancerad propellerkärra, typ B-17. Och när man började flyga, flög i dåligt väder, flygplanen hade inte instrument att flyga i dåligt väder alla gånger. Och piloterna var inte utbildade, som sagt. Utan det var många dåligt väderhaverier in. I dåligt väder, inte kunna vända, vila bort sig och så åka in i skogen eller in i ett berg någonting. B-17 var väldigt illa utsatt, svensk konstruktion. Den tappade för övrigt vingarna i början också, för det var för svagt byggd. Mycket kollisionshaverier, men vanligaste var faktiskt navigeringshaverier. Jaktstrid, förr kunde det vara, det mesta som jag har studerat i samband med ett haveri var 1957 tror jag var. När det var totalt 60 flygplan i samma område. Bombflyg, B-18 samt J-29 tunnan som anför för olika håll. Och så var det försvarsjakt. Men själv har jag varit med om när man kört 8 mot 8. 8 lansar mot 8 drakar. Och det är flygplan överallt. Rätt på det så blir det kolsvart.
över när man har passerat någon och man känner bara stöten ifrån ändhjularna. På Viggen så körde vi 4 mot 4. 4 Viggar mot 4 Drakar blev det ganska ofta då. Och Draken var ju lite trögare så han måste ut och ta fart hela tiden. Så vi kunde svänga innanför där. Sen kom Jaktviggen som var några stråvassare än Attackviggen. Plötsligt var det 8 likadana flygplan i samma veva. Och det där gjorde vi bara ett par gånger. Sen sa vi nej, det här går inte. Vi kommer att slå ihjäl oss så småningom. Sen blev det mera rote mot rote eller enskild mot enskild. Idag flyger man ju BVR-strider, Beyond Visual Range. Man skjuter sin robot på 10 mil. Och blir det aktiv jaktstrid så är det betydligt mer sällan. Oftast när man övar så är det 2 mot 1 eller 1 mot 1. Det är en helt annan säkerhetsnivå. Det som har skett också flygsäkerhetsmässigt är ju att vi har fått bättre utbildning, vi har fått simulatorer, mycket enklare flygplan att styra. Gripen är nog en av världens absolut bästa flygplan i sin kategori. Den är väldigt lättflugen samtidigt som den är väldigt avancerad. Killarna och tjejerna som flyger dem är väldigt duktiga på sina system och vapensystem. Och behöver inte lägga så mycket energi på att flyga flygplanet. Det flyger sig självt, det är bara en joystick. Medan man på gamla tider, Draken, Tunnan, Lansen och Viggen, fick manövrera själv och känna efter hur på belastningsgränserna går så man inte hamnade i konstiga lägen och sådana saker. 1967, när jag började, då hade vi nästan 50 divisioner i flygvapnet. 2012 hade vi 4 stridsdivisioner plus helikoptrar. Nu har ju rullgardinen smält upp efter Krim och Ukraina och alltihopa. Så nu har vi ju rustat upp igen. Så nu är vi uppe i 6 divisioner i varje fall. Och mer ska det bli också. Men att det läge som vi bygger upp Försvarsmakten och flygvapnet från nu är från ett mycket, mycket lågt värde. Så att det finns väldigt mycket att göra. Även om vi är duktiga och vi har bra chefer och bra ledare. Och bra piloter och bra tekniker och alltihopa så är det ändå brist på flygplan, brist på personal, brist på utbildningsplattformar, brist på krigsflygfält, brist på övningsområden, brist på faktiskt allting egentligen. Det är därifrån vi bygger nu. Ja, det var ungefär det jag hade att berätta. Super. Ja, yes.